tänkte bara säga, Petter fyller år idag. Så jag tänkte att vi kanske kunde sjunga lite grann bara innan vi kör igång. Vilken jävla grej, just det. Jag må han leva ut i hundrad år. Det är sjukt ovart. Ja, visst ska han leva ut i hundrad år. Bara ba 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 ba. Skål. Hörrni, kort grej bara. Jaha. Fel. Fel. Jag fyller år. Det är jag. Det är sjukt otrevligt Ari, att försöka ta uppmärksamhet på det här sättet. Jag har min gäst som fyller år här och vi ska fira det. Skål för the one bald man. One bald man. One bald man. Här har vi lite snacks. Berätta vad som händer inom dig nu. Jag? Ja. Jag mår illa. Är det illa mat? Alltså jag har tårögd på riktigt. Kolla, jag är det specifikt tomater? Är det specifikt tomater eller är det cocktailtomater som du inte gillar? Allt som har med tomat att göra är vedvärdigt. Det finns ju en anledning till att vi vill ha med er i samma avsnitt. Mm-hmm. Därför att vi kan omöjligt tänka oss er arga. Alltså ni är de två snällaste människorna man kan hitta. Mm. Oj. Det var väldigt fint sagt. Det här leder oss in på nästa fråga. Ja. Eller första frågan kanske till och med. Mm. När blir ni förbannade? När någon är taskig mot någon jag tycker om. Mm-hmm. Mm. Alltså, jag tror så här att när jag är glad, då är jag jätteglad. Och då är jag typ alltid glad. Men skulle någon göra mig arg, då blir jag riktigt förbannad. Mm-hmm. Hur blir du då? Inte så snäll. Men blir du våldsam? Målande? Nej, jag har aldrig slagit någon. Men bara när folk är taskiga mot folk du känner, inte mot dig. Nej. Då blir du inte arg. Nej. Okay. Alltså jag blir mest typ... Alltså om någon försöker typ vara taskig mot mig. Mm. Då blir jag så här, you got nothing on me. För jag är aldrig taskig mot någon. Så att om du skulle vara taskig mot mig, då är du typ så här personangrepp. Och då tycker jag mer att du är dum. Mm. I huvudet typ. Mm. Mm. Än att jag ska typ bara, vad är det du säger? För jag blir så här, alltså det du säger stämmer inte. Så. Okay. Det säger mer om den personen. Ja. Mm. Och du är tvärtom att... Om man är taskig mot dig blir du förbannad, men dina kompisar... Ja, då är jag bara så här, förtjänar det garanterat på något sätt. Jag vet inte vad skit den personen har gjort, men på honom. Du är en sån klassisk som står och ställer på mobbarns sida, ställer bakom. Nej, jag vet inte vad som får mig att bli arg riktigt. Det är väl om man ser typ... man är på stan och typ ser sen något folkmord eller någonting sånt, då kan jag... Jag kan ju se folkmord på gatan. Det har ju inte hänt, men det är kanske därför jag är så pass glad. Mm. Det är den kalibern som måste vara. Jag tror det. Mm. Jag tror det måste upp i den nivån. Hur nära skulle du vara att, ifall det blev en terrorattack och du var närvarande? Ja. Är du en av dem som skulle försöka tackla den personen eller skulle du fly? Eller skulle du stå stilla? Det är nog fly, ja. Tror jag. Jag är väldigt... flyktbenägen. Oj, här sitter du och har naglar på dig. Vad i helvete? Fan, förlåt. Ja. Ingen fara. Jag har en annan fråga som också är lite härlig. Ja. Alla här som har 10 tår upp med en hand. Då får vi berätta vadå, här. Vadå? Jag skar av min lilltå. Men då har du inte 10 tår. Nej, men alltså, jag är ju 9,5. Ja. Så det är ju 10... Om man räknar med en stump. Det gör man inte. Stump? Men vadå? Om du har en halv tumme, har inte du fortfarande en tumme? Alltså, du är en... Alltså, man har, då har man kan en vi få in läkaren som kan... samma. Jag ringer Olle. Vi får dubba det där, så jag säger alla som har 9,5 eller mer, mindre. Men hur hände det? Jag skulle klättra upp för en badstege. Ja. Alltså, hörde ni att jag bara... Det är vinet. Ja, jag skulle klättra upp för en badstege. Ja. Och det saknades ett steg i stegen. Mm. Och kvar av det här steget i stegen var det hål. Okej, jag tror det var... Mm. Jag tror det skulle vara något annat. Du tog saker i förskott. Ja. Nej, men så att jag skulle klättra upp då för stegen och missade då att det saknades ett trappsteg. Mm. Eller steg. Vad heter det ens? Trappsteg, ja. Steg. Ja. Mm. Och jag slinter... Petten, har du någon? Nej, jag vet faktiskt inte var det. Jag slinter och hamnar med foten i det här hålet. Ja. Och det är så sjukt för att det blir bara så här.
Alltså det, jag fastnar inte, det är bara... Så jag tror att jag river mig bara, för att jag känner typ att det är så här, det skär lite på tån. Så jag bara, ah fan, nu kommer jag blöda. tar ny sats och får upp foten ur vattnet och ser att halva min tå är borta. Mm. Men den är till och med borta. Ja. Mm. Alltså den vinglar inte ens. Alltså den är bara... Alltså det var så chock. Alltså jag är inte bra i krissituationer. Alltså jag blir så här, jag får blackout och bara typ skrattar. Så jag klättrar upp och bara, min tå är borta, min tå är borta, min tå är borta. Och mina kompisar, alltså vi är typ så 12-13, vi är ganska små. Mm. Så de springer ifrån. Va? men det är väl ännu värre? Ja men så här, jag springer runt på häl och bara, okej, min tå är borta, vad fan gör jag? Så min första tanke är ju liksom så här, ja men jag ringer mamma. Mm. Och då har det börjat lägga sig, så jag ringer mamma och bara, alltså mamma. Jag skurit, alltså min tå är av. Mm. Och hon tror att jag brutit tån. Och jag bara, nej, alltså min tå är av. Jag har skurit av min tå. Mm. Och så bara blir det tyst i luren. Och så hör jag bara, åh fy fan. Jag var beredd på att den handuppräckningen var på väg någon helt annanstans faktiskt. Alltså vadå någonstans? Jag trodde den skulle börja med så här, ja men hand upp om ni har 10 tår, då skulle alla räcka upp handen. Mm. Och sen skulle nästa fråga vara typ så här, hand upp om ni har 2 pungkulor. Och då skulle ni två kunna räcka upp handen. Medan vi skulle inte kunna. Du skulle inte kunna göra det? Jag skulle inte kunna räcka upp handen då. Vad har hänt? Hur många har du? Jag har bara en. Vad har hänt med den andra? Nej, den har bara inte kommit ner. Är det det? Ja. Den är fast uppe. Den är fast. Nu har de opererat ut den. Ja, men hur påverkar det ens utveckling? Gör det någonting? Alltså obviously it works, han ska ha barn. Exakt. Ja, och du har ju skägg. Exakt. Ja. Det här kanske är en konstig fråga, men är den bollen mycket större? Mm. Alltså, jag har inte gått och jämfört liksom med andra med komiker. Andras, med andra komiker, sa du? Ja, dina komikervänner. För det är så man gör liksom, när man går i skolan. Vi är inte inne i stand-up. Jag vet inte hur vi gör innan. Hur man peppar varandra innan scen. Men jag kan ju tänka mig att man jämför pung. Fan glans, jag är lite nervös inför. Kan jag bara se din pung snabbt innan jag går på scen? Bara jämföra. Kan jag ska se min pung? Det känns som att han har 4 punkter. Ja, det han skulle inte få honom mig. Jag behöver mer vin. Det här kanske är nytt. Men man kan ju trycka in pungen, alltså kulorna, så att de går in, alltså in i bakom snoppen typ. Har ni provat det? Men så att det finns liksom en lucka upp. Det vet jag. Jag har aldrig provat, för jag vill inte riskera att förlora en till. Då är det ingen kan. Legenden, Djursholmspojken, min absolut bästa vän, fyller år idag. Petter, vad fan skulle jag göra utan dig? Tom, vad fan är det som händer? Oj, vilket raseriutbrott. Känns det okej eller ska vi köra igång? Jag vet att du var lite orolig. Men jag tycker första halva gick skitbra. Så att, men slår det ner, så kör vi igång bara. Alltså det är ingenting att oroa sig för. Vi är lite tajt så bara... Ja, men det är bra. Du säger som kom. Det är. Ja. Sätt dig ner bara. Är det här någon del av din... Det kommer leta långt i klippningen. Kan du bara sätta den ner? Så. Stand up. Yes. Andy Kaufman. Nu kör vi. Hjärtligt välkomna tillbaka till Överbordet med Tom Ljungqvist och mig, Snygg Petter. Här har vi våra gäster, Sara Songbird och den fula Petter. Skål! Yes. Petter, du hade någon rolig anekdot om ståuppkomiker i Sverige. Att de är egentligen ingenting att räkna med. Och jag hatar dig. Vad är det för jävla skjortor du har på dig? Ta ett glas vin. Det betyder det väldigt märkligt. Skål. Hur hanterar du alkoholen? Är det mycket alkohol i komikerbranschen? Babben dricker en del. Det gör det. Men är det snörning på byxorna? Kan också vara det, ja, man. Alltså, du det kan här är ju typ mjukismaterial. Känn på det här. Åh fy fan vad mysigt. Men det, ser, alltså... det här är ju klockrent. You really went there. Exakt. With your butt in my face. Vi pratar om pungar och får våra gäster att ta på Toms stjärt. Nej, alltså det är materialet bara. Är det här någon form av, vi ska säga var våra kläder kommer ifrån? Var kommer dina kläder ifrån? Jag vet inte. Jag har ingen aning. Det är jättekonstigt ju. Ja. Ja, men någon aning måste det ju. Nej, alltså jag går till olika affärer, köper på mig... Och sen har jag det i något år. Och sen så... Alltså jag bryr mig verkligen inte om när började du köpa dina egna kläder?
ganska nyligen. För att du har en aura av att dina föräldrar köpte munkacket dig tills du var 23. Du... Det är inte en komplimang. Du diffar nog på 3 år i alla fall, ja. Skulle jag säga. Jag var 26. Nej, jag var 20, ja. Skulle hon säga. Men nu håller jag mina egna nu så. Jag ska ha barn. Ja, jag är en stor pojk. Vad känner du inför det? För det är, om inte du redan har tänkt på det, är så jävla uttjatat. Jag har ju märkt, alltså innan har man ju tänkt så här. Fan vad tråkiga alla är som blir föräldrar, eller ska bli föräldrar, som bara pratar om det. Och så här, det kan inte vara en sån stor grej, för att det händer verkligen alla. Är inte alla, men förr eller senare så händer det, de flesta, de blir föräldrar. Och sen så ska man själv bli det, och då blir det ju en stor grej, för det handlar om en själv. Men, och så har jag märkt att jag sitter på fester och sånt och sitter och pratar om det, och bara, nej, nu måste jag sluta, för att det är så jävla ointressant för andra människor att lyssna på någon som berättar. Vem är det som håller på med sin jävla... Det är... Kameramannen. Jag håller på att berätta om mitt jävla barn här. Du håller på att berätta om hur trött jag är. Kom, du är trött om barn. Han är arg! Du känner hur trött han står när du pratar om ditt barn. Nu blev du arg. Ja, men det var för att han höll på med någon form av... Du gillar inte folk som inte gör någonting, men ändå är här. Jag är inte sexist, va? Det vet du. Nej. Ja, det vet du. Ja, nu tycker jag sticka ut hakan lite. Ja. Män är inte roliga. Nej, det är för mycket skämt om snoppar och skit. Det tycker jag inte om. De gör sig till sig förbannat. Men Rickard Sjöberg... Rickard Sjöberg är rolig. Han är skitkul. Han är rolig. Olof Lund är kul. Olof Lund? Vem är Olof, det? Olof Fotbollskanalen. Olof. Ja. Han tycker jag är bra. Ja. Nor då? Är hon kanske bäst? Norman! Han är kul, ja. Ja. Norman. Kalufs. Stort hår. Ja. Han är rolig. Han har humor. Har du någon mer tomat? Uff. Kan jag få bara en tomat? Absolut inte. Ja. Vi kan väl låta den passera. Skoj. Men Peter, när började du med komedi? Åh, han dricker på riktigt! Åh! Och låter den vara kvar? Alltså, tycker ni att det här är normalt? Det är inte konstigt. Alltså, det är inte jättekonstigt. Men det är en tomat! Det här är exakt det jag säger. Det här är YouTube-humor. Ja. Det här är bara knasiga grejer på... Men jag faller tyvärr inte för humor som andra tycker är kul. Alltså, jag är verkligen den här... Vad gillar du för humor? Jag är ju väldigt mycket för skadeglädje. Ja. Vad? America's Funniest Home Videos, när folk typ ramlar och gör illa sig. Alltså, jag kan inte hålla mig för garv. Jag tycker det är skitkul. Men alltså fail. Fail videos. Ja, jag kan inte hålla mig för skatt. Hashtag fail, ja. Jag måste bara säga det, nu när vi ändå är inne på humor. Jag kommer ihåg första gången jag såg dig på ett YouTube-klipp. Jag minns ett skämt. Okej. Som jag vill bara kolla om det fortfarande drar. För det här är ändå 10 år sedan. Jag tror att det är 2008 kanske. Ja, det här är ju antagligen från min debut då. Alltså när jag gjorde mitt första gig. Kan du dra det? Ska jag dra det bara? Okej, jag drar det så. Jag ber om ursäkt på förhand om jag inte skrattar. Nej. Jag gick upp på scen. Min första gång jag körde stand-up. Så säger jag så här. Kul att vara här. Jag är extra glad idag för att min syster ringde precis innan jag gick på scenen. Och berättade att hon har precis fått sitt första barn. Och då fick han så här, fin applåd. Och så här, tack, det var dödfött. Och folk bara, Och då sa jag, men det var tur i oturen. För jag var inte redo att bli pappa riktigt än. Oh my god! Men det är ju verkligen ett riktigt rackabajarskämt. Ja, det är det. Det är det första skämtet jag skrev. Är det? Någonsin. Som var liksom menat som till var, som menat till stand-up. Och det rev väl, antar jag. Nej, det ska jag inte påstå att det gjorde. Jag måste säga att det var inte skämtet. Var det inte det? Nej, okej. Okay. Jag tänkte på att du refererade det till Köping. Och att din syster... Att jag får ofta höra... Nej, så är det skämtet. Jag får ofta höra att jag är lite lik Filip Hammar. Mm-hmm. Och mycket lik hans syster Linda Hammar. Mm-hmm. Det är skämtet. Det är skämtet. Hon som är CP. Nej, det kan du inte. Det kan du inte ha med.
Jag fattar ingenting. Ni måste ge mig råmaterialet till det här. Jag vill aldrig glömma det här. Hörrni, vi ska gå vidare till det sista momentet. Vi har inte gått in på någonting. Vad var de första momenten? Peter, du har bråttom härifrån, eller? Nej. Jag undrar bara vad som var de första momenten. Jag pratade med... Jaha, alltså... den Peter, förlåt. Ja, nu är det ju problem. Nu börjar det. Ja. Men får jag fråga? Det här är en klassisk fråga. Nej. Jo, Tom undrar hur mycket pengar ni tjänar. All right. Så kan man också ställa en fråga. Jag jobbar ju, jag frilansar ju, så jag, det är, vissa månader tjänar man jättebra, vissa månader tjänar man ingenting. Liksom. Så det är ju upp och ner. Men så jag klarar mig. Jag vet inte vad om ni vill ha. Jag kan inte sjuksköterska. Ja, jag känner nog mer än en sjuksköterska. Ja. Jag har ju kontrakt med Splay. Jaha. Och jag har fast lön hos dem. Och som ligger på ungefär... Är det mer än en sjuksköterska? Hur mycket tjänar en sjuksköterska? 27. Nej. Det var inte den frågan jag tänkte ställa. När har varit den tuffaste perioden i era liv? Oj, nu kommer en djupa frågor. Ja, men det är en djup. Och sen så går vi vidare med hotshots. 2014. 3 år sedan bara? Mm. Var det något som hände då? Eller var det bara allmänt? Jag var jätteolyckligt kär i en kille. Och gick ner ganska mycket vikt för att få hans bekräftelse. Mm. Och fick veta hela tiden att han vill inte ha mig för någonting annat än sex. Mm. Och det typ förstörde mig. Mm. Och det var strax efter det som jag började mycket mer med YouTube. Och det är typ så som jag har hittat så här kropps... positivism och body positivity och typ kroppsaktivister, att jag började följa människor som, men så här, just att jag har varit så självdestruktiv mot min kropp i alla år, och det är därför jag har hamnat där jag är idag, att jag bara, alltså, bara love yourself, ändra inte på dig själv för någon annan, för det kommer inte göra dig lyckligare eller någonting. Så att det året var liksom, det var det sämsta men också det bästa, för att jag kom, du fann dig själv, det var där jag hittade det som fick mig att bli så trygg i mig själv som jag är idag. Alltså jag hade inte varit där jag är idag om jag inte hade gått igenom den dippen. Men det är också det värsta året, för att den dippen var det värsta jag varit med om. Mm. Så vad var du gjorde exakt för att det skulle... Ta slut? Ja, men exakt. Jag sa till han, du kan dra åt helvete. Uh-huh. Är ni vänner nu? Har ni någon kontakt nu? Nej. Vilken jävla vändning och vilken inspiration det har blivit för många andra. Att du har gått igenom det där tuffa liksom. Mm. Det är otroligt. Mm. Jag tänker på hur i helvete ska Petter kunna toppa det här? Jag vet inte om det är meningen att jag ska toppa det här. Jag har nog ingen bra story. Det är något som sämst. Jo, jag blev ju catfishad. Ja, just det. Ja. Du visste inte det då? Nej. Du visste det? Ja, jag har hört. Jag blev ju catfishad av en tjej i typ ett år. Jävlar. Mm. Nej. Jo. Shit, vad sjukt. Det är en jättelång historia som jag absolut inte kan återberätta bra här. Speciellt inte efter flera glas vin. Mm. Men hon gav mig väldigt mycket uppmärksamhet. Fick mig må väldigt, väldigt bra. Mm. Och sen så var det några månader, typ ja, men 6 månader, jag mådde piss verkligen. Mm. Och hade svårt att lita på tjejer efter det. Men fick den här personen att skicka pengar och såna här saker? Nej, inget sånt. Nej, det var bara känslomässigt jobbigt. Ja, vi har ett sista segment som är ju, det är ju frågor som inte jag och Tom vågar ställa. Exakt, det är frågor under bordet. Istället för över bordet. Som redaktionen har skrivit. Ska jag börja med att läsa upp Petters? Ja. Piotr. Vem av komikerna, stand-up-komikerna i Sverige är mest överskattad? Den som är mest överskattad?
Är det lättare om jag har Skavlan handen ute? Kan du köra den lite fram och tillbaka lite? Kan jag ställa frågan igen? Vem av stand-up-komikerna i Sverige är mest överskattad? Nisse Hallberg. Nisse Hallberg? Ja. Han ska vara med. Hans skämt når inte hela vägen fram för... Inte hos mig. Nej, jag tycker... nej, jag ser inte tjusningen. Mm. Mm. Han ska vara med här och har kallat oss för... kepsiga kepskillar. Han har kränkt oss väldigt många kepsiga gånger. Kepsiga kepskillar. Ja. Det är kul. Jag tar tillbaka allting jag har sagt om Nisse Hallberg. Jag tycker det är jätteroligt. Han är underskattad. Kungen! Ja. Men okej, okay, då har vi går över till Sara. Vem är den mest överskattade YouTubern? Mm. Jag skulle faktiskt säga PewDiePie. Mm-hmm. Mm. Av den anledningen att du kommer aldrig träffa honom. Det är med. Men det är inom parentes. Mm. Av den anledningen att han är den mest prenumererade kanalen på hela YouTube. Mm. Alltså han har mest följare av alla YouTube-kanaler i hela världen. Mm. Och jag tycker att det finns folk som är mycket roligare. Bättre och roligare på YouTube nu idag än vad han är. Mm. Tack så hemskt mycket för att ni kom. Tack snälla, det var jätteroligt att ha er här. Oj, jaha, ska vi stå? Ja, men jag Jag kan inte gå in med tre heller. Nej. Grattis på födelsedagen, Petter! Okej, vänta. Det där är ju jag. Nej, det ser ut som du. Men nej, alltså, det här är min dag. Vilken ära att få springa.